Välkomna på Stora Aktiedagen. Så har det blivit dags att prata med Train Alliance. Och de är ett företag som säger sig stå redo att leverera en revolution i sin del av järnvägsbranschen. Så jag säger välkommen till VD Otto Persson. Nu undrar jag, var i består den här revolutionen? Ja, det är ju så att egentligen så börjar ju revolutionen på järnvägen själv. För att tittar man på vad som har skett sedan mitten av 90-talet fram till 2000 så har man haft en fördubbling av resandet. Och när man reser mer så behövs det fler tåg. Och då har det köpts in väldigt många tåg till den svenska järnvägsmarknaden. Så att det beräknas att fram till 2030 så ska det vara levererat tåg på den svenska järnvägsmarknaden för 100 miljarder. Och precis som en bil eller en cykel så behöver ju tågen underhållas. Och vi såg väldigt tidigt att här fanns någonting att göra. För att som läget är idag så använder man sig av en annan skola, en annan teknik. Så att man åker runt med tåg till olika verkstäder för att göra olika moment. Och då såg vi en stark vinning att leverera verkstäder som låg på centrala platser där man gjorde allting. På ett och samma ställe. Och hur ser det ut? Vad är det ni erbjuder? Alltså vi har ju en komplett lösning. För vi så att här får vi gripa in och hjälpa till med hela erbjudandet. Så att det börjar egentligen med att skaffa mark för att etablera de här verkstäderna. Och när man väl har marken så kan man också bygga verkstäderna. Och vi är med i hela processen. Och ser också att vi kan tillföra någonting. Och på vilket sätt, vad ger det för effekter då, de här verkstäderna som revolutionerar det hela? Ja, alltså de kunder som vi vänder oss till, det är ju egentligen fordonsägarna. Fordonsägarna som äger tågen. Och det är ju ingen hemlighet att de större ägarna är de svenska landstingen. Och det vi kan erbjuda till fordonsägarna det är att man får mer tåg för pengarna. Alltså tåget blir mer tillgängligt. Det slipper stå på verkstad så mycket. Och då ska man ha i åtanke att ja, men funkar inte det som det är idag? Ja, men det gör det kanske. Men får en fordonsägare mer tåg för pengarna så kan man ju också hålla tåget tillgängligt. Och det blir alltså billigare. Det är ju självklart tåget som kostar pengar och inte bygga en verkstad. Och vi vanliga människor som tänker på tåg, vi är oftast resenärer. På vilket sätt gynnar det oss att ni finns? Ja, hela och rena tåg. Det är ju ett slagord som vi slåss väldigt hårt för. Och jag tycker ju själv att det fungerar inte riktigt bra på den avreglerade marknad som vi jobbar i. Utan en resenär ska ställa mycket högre krav på sin upplevelse av resandet. Det ska vara väldigt, väldigt bra kvalitet. Du säger också att ni ser en väldigt stor tillväxtpotential, skriver ni på er hemsida. Mm. Hur ser den ut? Ja, alltså det är ju återigen samma sak. Så att när vi är i startläget nu och så finns det prognoser att resandeutvecklingen ska fortsätta och fördubblas. Och här ser vi ju att då har vi ju någonting att tillföra till den svenska marknaden. Plus att vi också ser på hur många tåg som verkligen har levererats till den svenska järnvägsmarknaden uppemot 100 miljarder när vi närmar oss 2030. Och därför så ser vi en stor tillväxtpotential att då behöver också verkstäderna förnyas. Och där vi då har mark så gör vi bedömningen att det ska byggas verkstäder för närmare 10 miljarder för att ta hand om de här nya tågen. Och hur mycket har ni tänkt där att ni kan kapa åt er? Ja, men alltså den prognosen är ju ingen hemlighet, men om vi får önska så vill vi ha alltihopa. Det vore något. Ja. Ja, ja. 2015 så gjorde ni drygt 5 miljoner kronor i vinst. Det här året blir det ungefär lika mycket, men då undrar ju de som sitter här och kanske ska investera. Hur ser framtiden ut? Ja,
Det är ju det här med ekonomi, det är alltid ett intressant kapitel, för att vår omsättning, den är inte så imponerande om man jämför med den stora balansräkning som vi drar omkring med. Utan i vår balansräkning så finns det ju marktillgångar. Och vi har köpt mark väldigt tidigt och förädlar den här marken för att den ska vara klar för att kunna etablera verkstäder på. Det är också så att Train Alliance, de har någonting stort på gång i Hallsberg. Kan du berätta om det? Ja, men Hallsberg behöver väl egentligen ingen närmare presentation, att det är ju järnvägens mecka. Hallsberg är också där godstrafiken har sitt stora näste. Det är alltid roligt att prata om Hallsberg, för att Hallsberg är Nordens järnvägsknutpunkt som tar hand om både tåg från Norge och från Finland. Och där är också stora omväxlingar som sker ner från Europa som görs upp i Hallsberg. Och vi har förvärvat 1 miljon kvadratmeter mark uppe i Hallsberg och har ett rejält försprång för att kunna leverera verkstadslösningar i framtiden i Hallsberg. Och när ser vi nya glansdagar för Hallsberg med er verkstad? Ja, det var tungt för oss i början, för att när vi förädlar vår mark så jobbar vi inte bara med ett sedvanligt detaljplanarbete, utan vi ska också ha ett antal andra tillstånd, bland annat anslutning för att komma av och på stambanan. Men 2015 så var vi klara med alla tillstånden, så att marken var helt järnvägsklar. Och nu är vi faktiskt igång och bygger en tågserviceverkstad som ska stå klar i november 2017. Och sen har vi också väldigt många intressenter som vill etablera sig där. Ni har en emission på gång också. Mm. De som sitter här i publiken idag, kan de köpa aktier i er? Ja, men det hoppas jag, verkligen. Det är ett erbjudande som ska gå ut till allmänheten helt enkelt. Men det är en företrädesemission? Ja. De ägare som finns i Train Alliance idag, de håller sin vd i ett hårt koppel, och det är jag som är hunden. Men det var av en ren artighet mot befintliga aktieägare att de ska också ha ett företräde och kunna teckna i detta här. Men det finns många aktieägare som har avsagt sig den rätten för att allmänheten ska kunna investera i bolaget. Så det kommer bli möjligt? Så är det. Mm. Ni har ju också en plan på listning som inte är den allra vanligaste. Vill du berätta? Ja, det är Pepins och alternativa listan. Och det passar väl alldeles utmärkt, eftersom vi själva är lite annorlunda, så sökte vi ett alternativ. Och det var alternativa listan. Nej, men skämt åsido, vi blev väldigt attraherade av den modellen som finns på Pepins och på alternativa. Att det är inte handel varje dag, utan det görs en gång i månaden eller en gång i kvartalet. Och då Train Alliance är fortfarande ett relativt litet bolag, och vi vill inte bygga upp en stor administration som ska lägga pengar på det, utan vi ska hålla oss till vår kärnverksamhet. Och då passar det oss väldigt väl. Du säger att ni är ett litet bolag. Hur många är ni idag? Vi är faktiskt 10 stycken anställda. Och så såg det inte ut för ett år sedan, utan då hade vi en annan modell där vi ville ha konsulter knutna till bolaget. Så att blev det stopp i planeringen och det kom hinder, så skulle vi kunna vrida av kranen. Men vi är 10 anställda, och sen så har vi ett starkt nätverk av konsulter som vi kan kalla in när det väl gäller. Och var står ni om 5 år? Ja, det är ju självklart att då räknar vi med att vi har kommit en bra bit längre i Hallsberg. Vi ser ändå att vi har jobb i 10-15 år i Hallsberg att göra de etableringar som vi har tänkt där. Men vi hoppas ju också kunna frälsa resten av Sverige. Vi har ju ändå mark från Luleå i norr ner till Hässleholm i Skåne. Så att vi vill ju göra etableringar där också. Så det här är tillgångar som ligger och väntar på att komma till nytta? Så är det. Ni som lyssnar här, har ni några frågor till Train Alliance och det läget de är nu?
Järnväg är alltid glasklart. Ja, eller hur? Ja. Varför anser du ska man investera i er? Ja, jag är ju själv investerare i bolaget också. Och jag brukar inte vara så lyckosam när jag går på börsen. För att det finns väl någon robot som säger att nu har Otto gått in och då störtdyker kursen. Men just i det här fallet så gillar jag Train Alliance. För att det vi behöver pengar till, det är ju för att förvärva mark och ta hand om marken. Nu är det ju väldigt långa ledtider innan vi kan komma igång med våra etableringar. Men jag tycker det är väldigt tryggt att vi har marken som bas. Skulle vi sen också vara duktiga på den tekniken som vi lanserar och får bygga anläggningar på den här marken, då rasslar det i kassan. Rassel i kassan, du. Det låter som en bra plan. Här har vi en fråga. Just det, de befintliga verkstäderna i Sverige idag. Mm. Vad tänker ni om? Hur gamla är de? Hur kommer ni in i konkurrensen? Ja, vi har ju ganska bra koll på vilka verkstäder som finns idag. För de är ju också, kan man säga, konkurrenter till oss. Men de har ju några år på nacken. Och inom järnvägen så är det ju inget ovanligt med investeringshorisonter på 100 år. Så att snittåldern på verkstäderna på den svenska järnvägsmarknaden är 70 år och uppåt. Och hur krattar det manegen för er, tänker du? Ja, min gamla far, han hade ju en Amazon och han körde ju till byns verkstad. Och det var ju en lite äldre verkstad. Men min nya bil kör ju inte jag dit till den verkstaden, utan det känns som att det är läge för en föryngring. Förringning ska det bli, men då säger jag lycka till på den resan. Tack så mycket. Tack så mycket, Otto Persson. Ja, tack.